Jo, ich hab jetzt leer. Jag har fått köra skotare så kan du göra det, för jag har bara en joystick och en ratt. Så jag köpte en sån och så köper jag en skördare. Jag ska köra upp maskinerna. Backa om. Tror inte vi får plats med skördan också, men den kanske jag kan köra. Så då kan du stanna fast och åka. Du får köra om du vill, för vi ska åka där det är vid sågverket ungefär. Då ska vi börja bygga en gård här. Där. Tror du vi har råd med? Ja, det låter kul. Där. Om tror du detta räcker? Med pengarna vi har. Du kan inte stå där, för vi ska liksom bygga. Så att vi får stå inne på sågverket här. Så måste vi ha en